Men då var det dags för ett nytt avsnitt av veckans hyllvärmare där vi har tagit upp en stor kartong med saker ifrån vårt lager. Där jag tittar på produkter som av någon anledning har blivit kvar på vårt lager. Så nästa ut ska jag stoppa ner handen i kartongen och se vad vi ska prata om i veckans hyllvärmare den här veckan. Och här är en nätverkskabel, en svart nätverkskabel, och det är faktiskt andra gången som vi tittar just på nätverkskablar. Det är lite spännande med nätverkskablar. Vissa av våra nätverkskablar, de omsätter vi väldigt mycket av, och sen har vi de som vi omsätter väldigt lite av. Det här är en sån, en 2 meters UV-resistent, en utomhuskabel, en Cat 6A-kabel. Den här är gjord för solexponering och den fungerar alldeles utmärkt i utomhusbruk. Den här kabeln är avsedd för minus 20 till plus 60 grader. Så alldeles utmärkt i svenska förhållanden. Men den är också då ganska kort med bara 2 meters kabellängd. Ordinarie pris för den här är 192 spänn. Vi har under veckans hyllvärmare ett specialpris på den här. Och den ligger just nu ute för 149 kronor. Tidsbegränsat erbjudande. Och om du tittar på den här videon lite efteråt så är det möjligt att kabeln har ett annat pris. Det finns gott om fynd på vår hemsida. Så gå in där istället och se om du hittar något annat du behöver i så fall. Vi nås på 08-659-4300 eller på www.induo.com. Där du också kan chatta med vår trevliga kundtjänst. Tack för att du tog dig till slutet av den här videon. Orkade lyssna hela vägen hit. Ta hand om dig och hoppas att vi ses igen i en video inom kort. Ha det bra!